Här är Alfons Åberg. Han har tråkigt. Han har ingen att leka med. För kompisen Viktor är sjuk. Och pappa, han har också tråkigt. De har inte lust med någonting längre. För nu är julen förbi. Imorgon börjar Alfons lekskola. Och pappa ska till jobbet. Allt är som vanligt igen. Varför kan det inte vara roligt jämt? Klagar Alfons. Ja, det undrar jag med, säger pappa och suckar. Men farmor är glad. Hon trallar och sjunger och håller just på att städa undan julen. Vad är det med er? Varför sitter ni där och tjurar? Vi är ledsna, säger Alfons och pappa. Ja, just det. Ledsna? Finns väl inget att vara ledsen för? Så mycket skoj som vi har haft i jul. Och så många fina julklappar, tycker farmor. Ja, men nu är det förbi. Nu är det tråkigt. Farmor viker ihop julstjärnor och pappersänglar och skrattar hemlighetsfullt. Ja, det är bra. Det är bra för er att ha tråkigt. Och så stoppar hon Jesusbarnet i en skokartong. Alfons viskar till pappa. Pappa. Hon vet nog inte vad tråkigt är. Nej, vi lyssnar inte på henne. Jag orkar inte med såna där gladlynta idag. Och så fortsätter de att ha tråkigt. Alfons bästa kompis, Viktor, han har kikhosta. Granen barrar, tomteblossen slut. Julgranskaramellerna uppätna. Så minns Alfons julafton. Då var det vackert. Den här julen fick Alfons ritblock, kritor, en byggborg, en bok. Och strumpor också. Ja, det var fina, spännande paket. Nu är det bara vanliga saker. Alltihop. Men farmor småskrattar. Ja, det är bra. Det är bara bra att ni har tråkigt. Hon bara retas. Vi svarar inte. Varför kan det inte vara roligt jämt? Jag tycker man kunde hoppa över de tråkiga dagarna och bara leva såna dagar som det händer något. Ja, precis. Precis, tycker pappa med. Det skulle vara julafton varje dag. Utom en. Ja, för den dagen skulle det vara födelsedag, säger Alfons. Ja, visst. Då skulle ingen dag på hela året vara tråkig. Då hörs farmors glada skratt. Aha, det är bra. Det är bara bra att ni... Men nu är pappa och Alfons trötta på henne. Sluta retas och säga så där hela tiden. Hör på oss istället. Och så berättar de vad de har räknat ut. Att man skulle hoppa över allt vanligt tråk.
så att det kunde vara roligt jämt. Men farmor bara skrattar. Ha, det var det dummaste. Och så skrattar hon ännu mer. Ja, det var det dummaste jag någonsin hört. Då skulle man ju aldrig få skoj. Om det var roligt jämt, då visste man ju inte att det var roligt, förstår ni väl. Nej, var ni glada ni, att ni är ledsna. Att tråkiga saker finns till, det är bra. Bara för att det ska bli skillnad när det roliga kommer sedan. Det hade Alfons och pappa inte tänkt på. Plötsligt far Alfons upp ur stolen som en raket. Vad spännande! För när vi har så här urtråkigt nu, så måste det ju snart komma något väldigt, väldigt, väldigt roligt efteråt. Jag undrar vad det kan vara för skoj som ska hända. Nu tycker allihop att det är spännande att ha tråkigt. Det blir fart på dem. Pappa och Alfons pratar och gissar och undrar över vilken rolighet som ska hända härnäst. Påsken, gissar farmor. Ja, gå på cirkus. Med pappa, hoppas Alfons. Ett kalas, tror pappa. Men ingen gissar rätt, för en rolighet har redan börjat. Det är Alfons som upptäcker det, för dörrklockan ringer. Och in kommer Viktor, frisk och kry, och en hel påse leksaker har han med sig. Ja, det är 6 veckor idag. Så kikhostan smittar inte längre. Det var Viktor som blev den första roligheten efter det tråkiga. Nu blir det skoj. Äntligen får de vara tillsammans. Vad tråkigt jag hade när jag var sjuk. Men Alfons tröstar. Det var nog bara för att vi skulle få så här skoj efteråt, så.